Ja, hej hej och välkommen till Inga konstigheter. Jag som är Figgen och det här är kameran Thomas. Vi tänkte ta och svara lite på frågor som har kommit in från er tittare. Och så ska vi äta lite. Det blir en så kallad mukbang. Mukbang. Ursäkta uttalet. Vi har lite sushi, jag vet inte hur mycket det är. 100 bitar ish. Thomas kommer bomba med frågor och sen svarar vi på det. Ni bubblade av frågor, vi svarade. Sen avbröt jag er med mitt underbara leende. Jag måste komma ihåg med att äta lite. Ja, jo, jag är så jävla hungrig. Jag är väldigt hungrig. Jag har här egentligen. Jag hade tänkt så. Tänker du var lite smidig och smart i huvudet? Till skillnad från mig. Jag blir alltid så här lite dement också när det gäller att äta med pinnar. Första sekunderna blir... Nej, det går inte. Det går inte. Det går inte. Nej, det här är det kol runt, eller? Det ser ut som det. Ja, nu är det. Nu är vi inte sponsrade av det här företaget som har gjort det här sushin, om ni skulle råka se vad det är för ställe, men... Jo, det är typ kol. Vitt kol. Kåldolmar är gött. Tycker du? Kålpudding. Kokt kol. Du har såna unika smakpreferenser. Nej, men jag är en kolkille på när solbriller på Roskilde. Tjejor säger organplayor. Det är gott i början. Vi kollar efter några frågor här. Det var inte den bästa sushi jag ätit. Nej. Men inte heller den äckligaste. Så tänker jag, alltså riset spelar väldigt stor roll tycker jag. Riset spelar väldigt stor roll. Den här har ju till och med rostad lök. Rostad lök, det är ju inte standard kosher på något sätt. Du har ändå haft egen sushi ställe. Ja. Så du borde ha koll, tänker jag. Det var några som lurade i mig helt enkelt att du gör jättebra sushi, du borde... Oj. Du borde sälja sushi. Och det är väldigt mycket jobb med att sälja sushi. Att göra sushi alltså. Men både att göra den och sälja den liksom. Jag tänker papper där. Driva företag är en sak. Att driva någonting där du producerar något är en helt annan sak än till exempel det jag gör. Men sen att producera mat, det är ännu en annan sak liksom. Sen är det ju också så att oavsett vilket slags företag du har... Fastvärdigt. Privatbyten. Oavsett vilket slags företag du har, vilka slags saker du gör, så kommer det förr eller senare bli jobb helt enkelt. Ja, exakt. Från passion till jobb. Ja. Sen får man bara hoppas att den här passionen ändå lever kvar trots att det blir ett jobb. Då får man ju tänka också. Det kan ju finnas en övergångsperiod. Det finns ett jobbigt jobb och kul jobb. Jag tycker fortfarande mitt jobb är väldigt roligt. Ja, inga konstigheter, det är ju... Det är väldigt roligt. Ja. Vilken är din favorit bit så att säga, om man ser till de här klassiska? Eller? Jag gillar bläckfisk. Bläckfisk? Jag tycker ju om konsistensen, faktiskt. Men i övrigt så här, så röror typ, är väldigt, väldigt nice. Sen gillar jag wasabi generellt. Jag tycker om starkt också. Den här var så vanliga laxen tycker jag. Den är svår att misslyckas med. Där hänger nästan mest på riset. Om man inte är jättekonstig och köper in dålig fisk liksom. Ska vi dra en fråga? Yes. Är du en mamma? Nej, jag är ingen mamma. Men vi har ju en mamma med oss i gruppen. Ja. Producent Ida är mamma. Ja. Vilken maträtt kommer du aldrig mer äta? Det är Gurra G som har frågat. Durian känns ju som att nu är det gjort. Alltså surströmming också på något sätt. Men den åt ju inte. Nej, men det räcker så. Sen är det ju inte upp till Figgen kanske. Ska tilläggas. Ja, men hade jag fått välja så hade jag inte ätit surströmming eller durian igen. Från Kitsune. Om du hade en tidsmaskin, vart skulle du vilja åka i tiden och varför? Tekniskt sett så tror inte jag man kan åka i framtiden. Så då måste man åka bakåt. I och med att framtiden är ju nu. Alltså nu, alltså nu, alltså nu. Det skapas hela tiden. Och jag tror att åker man bakåt i tiden, då blir det nog fast där. I och med att du inte kan åka framåt i tiden. Jag då åkte tillbaka till 70-talet, tror jag. Och försökte jobba ihop pengar och investera på ett bra sätt. Och kunna
kunna göra mycket gott i världen och även gott för mig själv. Du skulle använda den kunskapen du har idag alltså, om exakt. Historien. Ja, jag hade fuskat lite. Ja. Sigge Lopp som har skrivit, kan inte lägga ut två videor, det var ingen fråga, men kan inte lägga ut två videor i veckan? Mm. Mm, vi skulle försöka med det, är tanken. Minst två videos i veckan och öka antalet videos. Men de här videorna tar ju väldigt mycket tid att göra. Det går ju från idé till faktiskt video och det steget kan vara ganska långt. Vi har planer och idéer så det kanske kommer en fler videos på kanalen. Mm, ja, här har vi en från Eriksson Naemi. Är Naemi ett vanligt namn nu för tiden eller? Ingen aning. Hur lärde du känna Whippet? Vi spelar Minecraft ihop på en server. Och så testar vi att spela in lite till min kanal och till hans kanal. Och så skapar vi Fig Whip. Och det är en historia. Vi spelade ihop egentligen. Massa vuxna människor på en Minecraft-server. Och det var egentligen så som man kan lära. Träffade du honom fysiskt innan ni startade kanalen? Mm-hmm. Fig Whip. Så vi träffades ett halvår kanske efter Fig Whip startades. I Stockholm och alla ställen. Sandkind. Vilket avsnitt har varit det roligaste att spela in så här långt? Jag älskar dina kanaler. Mm. Tack så mycket. Jag tycker ju som koncept är ju glida på en räkmacka. Något av det roligaste. Det är det bästa konceptet vi haft, tror jag. Men det var nog också ett av de roligaste. Det var mysigt overall, liksom. För innan det kan vi säga också så hade vi spelat in... Men så var det innan vi gjorde det. Ja. Surströmming. Surströmming, mm. Precis. De inspelades ju samma dag. Så då var det lite avslappnande och sen göra en räkmacka. Ja. Det är alltid trevligt att träffa Polsky, så att, har ni inte kollat in den videon så tycker jag ni ska göra det. Glida på en räkmacka. Mm. Nils Roslund 05 frågar, varför började du med YouTube? Jag började med YouTube 2006 och behövde ett ställe att ladda upp klipp på. Det är, frågar man många som har hållit på länge så är det ofta så. Det startar. Laddade upp mycket med UFO 2006 och sen så tog jag bort ganska mycket klipp där och annat tog jag bort lite. Sen startade Android Gaming 2012 och då startade min kanal 2012. Och lade upp spelvideos istället för... Vi vloggade 2006, så vi var väldigt tidiga med det. Sen flyttade jag till Stockholm och så vidare. Det var nog halvårsvloggar i alla fall, en gång i halvåret. Mm. Är det dumt att säga att du började ta ifrån? Trycka emot. Då kan man gå in på den där som bara fiskar. Mm. William Superduper antar jag heter. Tänker ni inte på att ni slösar mat när ni gör era matexperiment? Älskar inga konstigheter? Jo, det tänker vi på. Och ofta får vi till exempel... Idas son äter en del. När han vill. Så matsvinnet är inte överdrivet stort. Det finns, men det är inte överdrivet skulle jag säga. Om du inte skulle leva på YouTube, vad skulle du helst vilja jobba med då? PS, du äger. Tack så mycket. Det här var från Instaklanke. Instaklanke. Man fick välja helt fritt då, antar jag. Från... När jag var 12 ville jag bli åklagare, men insåg att det var för mycket... vad heter det? Plugg bakom. Från Official Rispa. Har du något bra tips i allmänhet om livet? Ett tar inte på för stort allvar. För mig i alla fall. Jag kan bara tala för mig själv. Mig själv. Det löser sig oftast. Man måste vara beredd att kämpa lite själv. Men drar man in det här att kämpa lite så löser det sig oftast. Jag har haft många svåra knipor i mina dagar. Men till slut har det ändå löst sig på ett eller annat sätt. Och jag vet att jag behöver inte jaga de finaste kläderna än... finaste lägenheten, utan viktigast är på något sätt att vara nöjd. Självklart är det bra att vara ambitiös, men att vara nöjd mentalt tror jag är mycket nyttigare än att vara ambitiös på något sätt. Mm. Jag kanske tänker att jag har ändå ett bra liv. Och har man inte ett bra liv, då får man kämpa sig tills man kommer till det här nöjd. Vissa blir aldrig nöjda. Tar det på allvar, men inte för stort allvar, kanske är bättre att säga. För att bara lalla runt hela livet går inte heller. Det räcker ju längre att vara nöjd med livet än att alltid försöka vara på topp, så att säga. Alltid vara superglad. Eller vad. Är du överdrivet negativ, då bränner du ut dig. Är du överdrivet positiv och ambitiös, kommer du också bränna ut dig. Men har man tur att hitta sin passion, försök köra på det så länge det går. Och är möjligt. Det här kommer inte hålla för mig hela livet. Men jag är nöjd just nu. Sen får jag hitta något annat att bli nöjd med. Ja, kära tittare, skulle ni vilja ha en sån här kopp? Då finns det en länk till vår webbshop i beskrivningen. Vill du ha mer här? Nej, jag fick på med deras köttafräs. Virvels. Mm. Jag känner igen. Hur länge vill du fortsätta med YouTube? Så länge jag tycker att det är kul kommer jag fortsätta. Så i den här takten, så länge jag kommer
hur han lever på det. Den dagen jag inte kan leva på YouTube, då kommer jag dra ner på takten, men har det som en hobby. Ish. Från Alb 10. Hur var du som barn och har du förändrats som vuxen? Då får vi hoppas att du har förändrats. Mm. Som barn tror jag var lite mer tillbakadragen. Och var det egentligen tills jag började jobba på callcenter, tror jag. För tidigare så hade jag inte jobbat så mycket med människor. Och jag gillade, det är jag fortfarande gillar var för mig själv. Men callcenterjobbet gjorde att jag blev socialare och kunde integrera. Interagera. Tack. Är det svenska ord? Ja, interagera. Okay. Så callcentret utvecklade mig mycket. Och jag tror jag inte hade kunnat gjort YouTube på samma sätt om det inte vore för det. Faktiskt. Mm. Precis som att alla borde jobba på McDonald's en gång i livet, så borde de jobba på ett callcenter en gång i livet. Även om en kortare period. Precis. Det var ju så Figgen jag träffades faktiskt. Mm. Ja, eller Figgen, du och UFO och jag. Ja. Ja. Mm. Henrik Flinthammar. Är Figgen kort? Det är han inte. Men inte heller lång. Jo. Jag tror medellängden i Sverige ligger på 1,80. Eller om det är 1,78 eller 5. Jag kommer inte ihåg. Ja. Okej, jag är 1,83 i alla fall. Så jag... mina ögon lagom. Han är inte kort i alla fall. Alltså längden har ingen betydelse, utan det är vad jag gör med den. Vad jag gör med din längd? Ja. Från Gabriel Gulin. Vad är det pinsammaste du har gjort som du vill berätta? Sen tänker jag fråga som du inte vill berätta. Nej, det är faktiskt en intressant frågeställning, för att de flesta skulle vara det pinsammaste jag har gjort. Mm. Jag menar, att faktiskt som du faktiskt vill berätta. Alltså jag tycker inte jag har gjort så mycket pinsamt. Jag har gjort mycket dumt, men inget pinsamt. Jag skäms inte mycket över vad jag har gjort i livet. Jag kan inte komma på något. Speciellt inte som vuxen så tycker jag att jag har gjort något pinsamt. Har jag gjort något pinsamt? Du har ändå känt mig ett tag. Jag tror inte det. Alltså inte som... Sen det har ju lite ihop med det här med hur man ska leva livet. Mm. Eller hur man kan leva livet. Hur seriöst man vill ta allting och så. Träffar du en person som inte har någon självdistans? Mm. Det är ju... Det är ju tråkiga människor. Mm. Ingen självdistans, ingen humor. Då är det... Men det finns ju också människor som tar sig verkligen på för stort allvar också. Mm. Att nej, det där kan jag inte göra för att det ser dåligt utåt. Jag tycker man inte ska skämmas för mycket, utan man får stå för den man är. Jag står för mina misstag, helt enkelt. Och det har varit en del under åren, så inget har varit pinsamt egentligen. Mm. Från Noah Lindén, Noah Lindén. Varför för den goda smakens skull? Jag vet inte. Jag sa det under ett avsnitt som bara lät som en bra catchphrase. Mm. Jag kommer inte ihåg det första avsnittet. Nej, inte heller. Jag måste ha bakat något, tror jag. Lite mer sushi för den goda smakens skull. Ja. Det är lite... Är vi nere på hälften? Ja, det måste vi vara. J. Gustafsson 10. Varför gillar Figgen att ha rutiga skjortor på sig? Jag hade lite billigare rutiga skjortor som jag köpte på mig, och sen fick de leva kvar lite ganska länge. Jag har inte så mycket rutiga skjortor på mig längre. Uppenbarligen. Han har gått vidare. Nej, men det är för att jag köper inte så mycket kläder, utan jag väntar tills de går sönder och så köper jag efter behov liksom. Karven undrar vad är det äckligaste jag har lagat på konserter, och det är inte egentligen jag har inte lagat något som har varit riktigt äckligt. Allt är jättegott. Nej, det är det inte. Ja, sill cupcake var kanske inte min favorit. Men det var inte så här hideous. Kan du komma på något? Mm. Vad gör du? Det hade väl varit snigelpastan till Montefjanton som jag personligen aldrig hade käkat. Så. Ja, jag hade aldrig ätit det. Men Felix tyckte ju gott. Och det såg ju riktigt äckligt. Ja, det var inte, visuellt var det äckligaste jag gjort. Svart. Sörja. Klagslammet. Mm. Jag har en känsla av att sniglar kommer att komma tillbaka någon gång. Mm-hmm. Då kanske du får smaka då. Victor och Langel, vad är det som gjorde att vi skapade Inga konstigheter? Det var jag och Thomas som fick för oss att vi ville göra ett projekt ihop. Och så satt vi och skrev ner 52 saker jag aldrig har gjort. Och det var så det började egentligen. Mm. Finns det någonting ni vill att Figgen ska göra som inte har med mat att göra? Kommentera. Gustav Hayden, någonting du ser hela namnet. Hayden. Jag vill säga Gustav Hayden i alla fall. Min setup ser ut. Googla på Figgen och setup, eller googla YouTube. Så borde det finnas en video där. Veilis undrar om jag har husdjur. Nej. Gillar kycklingtacos. Har aldrig faktiskt ätit kycklingtacos. Utan brukar köra med nattfärs. Eller legofärs har jag kört några gånger. Legofärs. Mm. Simba Abdira. Kan Whippet vara med på Inga konstigheter? Ja, det kan han vara. Så tjata på honom. Tell Annika undrar vart vi bor.
och älskar kanalen. Tack så mycket. Två tredjedelar bor i Örebro och en tredjedel bor i Eskilstuna. Gissa vem som bor var. Karl Ader Kreutz, hur tycker du att YouTube har förändrats sedan du började tills det är nu? Alltså det är så mycket skit nu. Alltså på något sätt, YouTube var mycket skit och så höjdes kvaliteten. Nu är det på tillbaks neråt. Mm. Och det har inte så mycket med kvaliteten på kameror och sånt att göra. Utan mer vad det handlar om. Det är så mycket drama och det är liksom så här. Det kreativa har försvunnit mycket från YouTube. Det är folk som sitter framför en kamera ungefär som vi gör nu. Mm. Och det är inte så kreativt egentligen. Och bara snackar. Mm, ja. Jag menar, förr så var det så här folk gjorde mycket specialeffekter. Och nu kollar jag internationellt och inte bara Sverige. Mm. Folk klippte roliga saker. Och nu är det liksom så här, filma lite B-foto, filma. Och sen är det, tala lite och så. Ja. Jag tycker det var bättre för. Men jag är gammal också. Jack 200-700 korv eller potatis. Korv. Även om jag älskar potatis. Plastmejsel undrar hur gammal jag är. Jag är 34, Thomas 36. Ja, så jag är 36 plus 2. Inga konstigheter mellan 30 och 40 år gammal. Vi säger så, det blir enklare så. Nej. Hur säger vi så, Thomas? Okay. Ja, här kom frågan. Hur träffades jag och Dual The Gaming, Softies och UFO? Som sagt, callcenter med UFO och sen via UFO så träffade jag Softies. Hur kommer det sig att jag gillar ärtsoppa så mycket? Det är för att jag åt det när jag var liten. Det är väl egentligen bara det. Du lärde dig tidigt att gilla det. Ja. Sandkind undrar, var inte du flåd och sambo innan? Eller helt blandat upp saker? Jo, det var jag. Men ibland så förändras livet. Jag hade också fått en fråga. Ja. Jag ställde den inte av respekt för Erik Privatas, eller Privatas. Säger, hur länge har du känt Whippet? Sen 2014, tror jag, 2013, något sånt. Hur lång är Whippet? 1,47? Han är 1,45 eller något sånt där. Han säger mellan 1,40 och 1,50. Det räcker. En maträtt för resten av livet. Du får börja med den. Fiskgratäng är jävligt gott. Sen vet jag att du skulle smaka efter 50 dagar. Men fiskgratäng ska jag. Eller så här, gratänger i allmänhet. Potatisgratäng är ju... Fantastiskt gott. Mm. Ja, men jag ser potatiska tänk. Okay. Ja, jag ser Skagen toast. Au. Här är en bra faktiskt. Den konstigaste idén. Inga konstigheter. Min personliga så här, vad jag tänker. Det är när vi skulle sno en gran. Och sen att jag skulle pynta den. Ja. Och sen skulle vi fejka att jag skulle sno den. För det var lagligt. Men det skulle se smått ut. Det är inte så konstigt. Jag tycker det är konstigt. Tycker det är inga konstigheter. Nej, men vad är det konstigaste idén vi haft då? Nej, men jag vet inte. Vi har många idéer fortfarande. Glida på en räkmacka, som sagt, det var ju en av de sakerna allt jag ville ha gjort. Eller hur? Ja, det är en konstig idé faktiskt. Vi skulle gärna vilja ha fler sådana saker som är så här, som har en dubbel mening. Hitta en nål i en hashtag. Ja. Jag vet inte om jag orkar äta den mer. Nej, inte jag heller. Alltså, jag är helt slut i huvudet. Mm. Och magen. Mm. Ja, det är ungefär hälften av det. Ja, ska vi avsluta med en fråga? Jag ska hitta en bra. Ja, vi kan ju inte ha lunch hur länge som helst. Nej, exakt. Vi måste ju få lite saker gjort det här också. Vad vill jag mest, PC eller konsol? PC. Här har vi en så här, naturellt eller kolsyrat vatten? Jag tycker det är intressant, för jag älskar kolsyrat vatten. Men jag använder kranvatten för att kolsyra. Figgen älskar ju att kolsyra saker. Mm, det gör jag faktiskt. Det finns ju en video. Det finns en video. Mm. King Lixi undrar vad jag hade för betyg i hemkunskap. Och jag tror jag hade G. Vad hade du? Hemkunskap? Ja. På min tid så fick man ju... Siffror. I alla fall första hemkunskapen. Men då hade... You're old. Då hade... Och så sitter kidsen och bara, vadå vill jag G? Kära tittare, nu är vi alldeles för mätta för att tänka. Så jag tänker att vi tackar för oss idag. På lördag, vad händer på lördag, Thomas? På lördag så får ni se Figgen och hans bror Akai i en femkamp. Mm, intressant. Till döden. Det är Battle Royale. Glöm inte att tumma upp den här. Prenumerera. Glöm en liten kommentar. Så ska jag gå och andas lite. Tack så mycket för att ni tittat. Hej!